Hej! Du vet väl om att vi på EFN ger dig ekonominyheter hela dagen, inte bara här i podden. Om du vill förstå vad som händer bakom rubrikerna är Finansmagasinet för dig. Här hittar du aktuella berättelser, skarpa perspektiv och förklaringar om börs, finans, näringsliv och ekonomisk vetenskap från några av Sveriges bästa skribenter. Just nu får du Finansmagasinet i 3 månader för 19 kronor i månaden. Prenumerera nu. Ett skuldsatt USA försöker få ner världens viktigaste ränta. Interventionen i den japanska valutan gick inget vidare och vi pratar förstås också om den pågående italienska ostkrisen. Detta är EFN Världsekonomi. Ja, Claes, du sa redan förra veckan att det här med valutainterventioner ofta slutar i tårar, sa du kanske inte, men de brukar inte vara så effektiva. Är det vi ser nu? Historisk valutaintervention, USA och Japan för att proppa upp den svaga japanska valutan, och nu är yenen just nu tillbaka på 160 mot dollarn, som om allt det här typ inte hände. Ja, det är ju det här kontrafaktiska, för att det kan man ju alltid försvara sig med som en intervenör. Ja, vi vet inte vad som skulle ha hänt annars, det kanske skulle legat på 170. Men absolut, rörelsen än så länge är väl möjligen en besvikelse. Den var på 164, det vill säga yenen var ännu svagare när man intervenerade, så den är ju fortfarande starkare ändå. Men det har ju inte blivit, när man intervenerar så hoppas man ju på att det ska bli en rörelse som får eget liv och som drivs vidare av att de som har spekulerat i andra riktningen tvingas ta sina förluster, och därmed så måste man då köpa igen och så vidare. Och den dynamiken har ju inte inträtt än så länge åtminstone. Det vi ser samtidigt som yenen försvagas, det är ju att det är fortsatt press då på japanska statsobligationer. För det här är ju, vad är det här egentligen? Varför är yenen svag? Ja, men man kan ju säga att det finns ju flera orsaker, men en är ju att japanska räntor är ju fortfarande låga i ett internationellt perspektiv. Bank of Japan är ju inne i en räntehöjningscykel. Man har ju tagit sig upp från 0% och ligger nu på 1%, förväntas höja igen under hösten. Och det gör man ju för att inflationen typ är ju nära målet eller till och med högre än målet. Och man normaliserar ränta kan man säga efter alla dessa år med nollräntor. Men gör man det tillräckligt snabbt, ja, det ifrågasätts. Så det finns ett trovärdighetsproblem för penningpolitiken, men sen är det ju naturligtvis det stora problemet för Japan, det är ju en enorm statsskuld som ju får andra statsskulder att blekna. Och där man ju inte gör någonting egentligen trovärdigt för att hantera den. Man bedriver snarare en expansiv finanspolitik. Så att det är ju ett antal delar som ju kan mynna ut i en valuta som försvagas, och eller att man får press på statsobligationerna, vilket ju yttrar sig då genom att räntor stiger. Och nu ser man egentligen både och. Mm. Men varför detta engagemang i den japanska valutan? Du brukar säga i den här podden när vi pratar om Japan ofta att what happens in Japan stays in Japan, för att det historiskt ofta men inte alltid har varit sant att det kan hända dramatiska och konstiga saker i Japan som så att säga inte sprider sig till resten av världsekonomin. Nu är det här väldigt stora engagemanget i den japanska valutan. För den japanska valutan är en väldigt, du får hjälpa mig här för det är valutamarknaden inte med starka sida, Claes, men det är en väldigt handlad valuta. Vad beror det här på? Varför engagerar man sig? Ja, men det finns ju flera ben. Ett är det kanske tydligaste, inte minst när det gäller Trump, det är ju att en svag valuta för ett annat land som i alla fall delvis konkurrerar med USAs exportmarknad innebär att de får fördelar. De kan ju sälja sina produkter med ett mer konkurrensmässigt pris. Och det har ju Trump pratat om, att man vill inte ha svagare valutor från stora nettoexportörer, och Japan tillhör ju dem tillsammans med Tyskland och Kina. Och Trump vill ju i alla fall i någon mening ha en svagare dollar istället, så att på det sättet så finns ju logik i det här, att man ser till att yenen inte försvagas för mycket. Och sen har vi den här kopplingen som vi var inne på tror jag förra veckan, att när Japan vill intervenera för att se till att försvagningen inte går för snabbt
eller inte sker alls, så måste man ju sälja någonting emot. Då är det just dollar-yen-rörelsen man är inne på, då säljer man dollar. Och då säljer man dollar i form av, ofta kan man tänka sig i alla fall, amerikanska statspapper. Och då är man ju inne på en annan statsskuld som ju måste hanteras, den amerikanska och den statsobligationsmarknaden. Och då är såklart... För att om Japan säljer amerikanska statspapper för att köpa sin egen valuta, för att därmed förhoppningsvis stärka värdet på sin egen valuta. Och eftersom man har ju jättemycket amerikanska statspapper vad jag har förstått. Om man börjar sälja av de här, då går priset på amerikanska statspapper ner, och när priset på en obligation går ner så går räntan upp. Och då pressas de amerikanska räntorna upp på ett sätt som den amerikanska finansministern och den amerikanska presidenten gärna inte ser så här mitt i fortsatt pågående oljekris och så vidare. Ja, och man kan fråga sig varför sitter Japan på massa statspapper? Ja, men de har ju en stor valutareserv, precis som Kina. Och det är ju ett resultat av att man har överskott i sin utrikeshandel och managerar växelkursen i någon mån. Så att det har man ju byggt upp genom åren. Och det är snarare så att för Kina definitivt så går ju det innehavet ner, och för Japan så växer det ju inte som tidigare, utan definitivt när valutan försvagas så ska man ju tänka sig att, eller det finns en ganska tydlig koppling när vi ser en svagare igen, så kan man i efterhand se att innehavet av amerikanska statspapper från Japans sida minskar, och det är ju ett uttryck för att man då säljer de facto. Och som du är inne på då får ju så att säga USA riskera att betala det priset i form av press på obligationerna, pris ner, ränta upp, i ett läge när man ändå har det, eftersom man hela tiden har underskott. Storleken på amerikanska statsskulden ökar kontinuerligt, och det gör ju att balansen mellan efterfrågan på statspapper och utbud börjar skava på ett sätt som gör att räntan pressas uppåt. Just det, ju mer USA lånar, desto mer amerikanska statspapper kommer ut på marknaden. Om det inte finns tillräckligt många som vill köpa dem, då går priset ner. Och en del historiker pekar ju på att nu är amerikanska räntebetalningar, alltså det kostar att hålla den skulden, att rulla den i marknaden, den budgetposten är större än försvarsutgifterna. Ja, det är ju helt osannolikt. Och USAs försvarsutgifter är ju inte pyttesmå som bekant. Och det där är ju någonting som, här får man väl vara försiktig med liksom, hur mycket data det finns på det här, men att historiskt så ska det här vara så att säga, någonting som signalerar brytpunkt för stora imperier. När så sker så är det början på slutet, och det slutet kan ju vara ganska långdraget, men det är i alla fall en varningssignal att därmed så är så att säga USAs världsherravälde inne på sista refrängen. Precis, betalar du mer till obligationshandlarna än till vapenhandlarna så har du problem. Kanske, jag vet inte. Det känns... Jag vet inte om det där håller, men att statsskulden är enorm och kostar dem väldigt mycket, så är det definitivt. Men det här är alltså din förklaring till att USA intervenerar på den japanska valutamarknaden. Det handlar om oro för de egna räntorna och oro för den egna exporten. Man vill inte att japansk export ska gynnas av en alltför svag valuta. Donald Trump, kan jag dock tala om, Claes Måhlén, har en annan delförklaring till varför USA väljer att hjälpa Japan. Så här sa han häromveckan. We have a good relationship with Japan. We're very strong, very, very strong financially. And they have a weakening yen, and they wanted a little bit of help. And we're always there for Japan. Japan's been very good to us, with the exception, of course, of Pearl Harbor. Ja, Japan har varit mycket snälla mot oss, förutom förstås vid Pearl Harbor. Är Trumps tanke där. Är det så valutainterventioner ska fungera? Man liksom hjälper sina kompisar, och sen förstås den andra frågan, om Japan inte hade sänkt stora delar av den amerikanska stillhavsflottan på Hawaii 1941. Hur mycket yen hade Bessent då köpt häromveckan? Dubbelt så mycket, eller? Dubbelt så mycket. Ja, nej, men jag tror att man får väl föreställa sig att rimligtvis har väl det här beslutet gått genom Trump, så att han har blivit informerad. Är det här någonting där han
Han har ganska mycket på sitt bord just nu. Jag tänker att det trots allt är Bessent som håller i det här beslutet och presenterar det och så vidare och driver frågan. Och han har väl knappast kanske just bara den här kompisrelationen i åtanke. Men vad vet jag? Ja, absolut. En annan fråga som har varit uppe angående den här valutainterventionen är förstås vad som händer härnäst. Men även om USA har så mycket ammunition kvar har diskuterat hur mycket av sina euroreserver har man redan bränt upp. Jag såg Danske Bank hade ett nyhetsbrev där de spekulerade kring om det var 19-38% av hela euroreserven som man redan har bränt. Bank of Japan har redan spenderat väldigt mycket på valutainterventioner. Kommer det här fortsätta? Det har inte varit så effektivt än, och i så fall vad kommer det få för effekter? Ja, men det där är ju någonting som är lite kontroversiellt då, att USA har sålt euro emot. Det är ju inte det typiska kan man säga, utan det naturliga har varit att sälja dollar, och då blir det den här. Och de informerade väl inte Europeiska centralbanken innan heller? Alltså apropå vem som är kompis med vem och hur man beter sig i de här sammanhangen. Ja, så där kanske man har just den här relationen är ju inte, den är ju frostig mellan USA och Europa, så i det avseendet kan man säga att det spelar viss roll även för den här typen av händelseförlopp. Man kan ju också se det som att det är ett visst svaghetstecken och kanske möjligtvis till och med ett sätt som en signal som marknaden snappar upp, nämligen om USA väljer att inte sälja dollar för att intervenera i valutamarknaden, så har man ju inte oändligt med reserver. Dollar kan man ju skapa som bekant. Och det gör att det här blir inte riktigt samma styrkebesked som får kursen dit man vill. Nu har ju Japan mycket att sälja om man skulle vilja verkligen satsa på att få en starkare igen, men trots allt en begränsad mängd. Så att på det sättet så kanske det var då möjligtvis ett taktiskt misstag av USA att både använda sig av euro och vara så tydlig med att man har gjort det. Och det är väl ett sätt man vill visa möjligtvis då för marknaden att vi vill inte sälja dollar för vi tycker det är världens finaste valuta. Men risken är att det istället gör att man inte blir lika handlingskraftig när det gäller just den här typen av gemensam intervention. Varför är det här så viktigt för Japan att stärka den egna valutan? Du nämner man har problem med inflation, alltså en väldigt svag valuta är ju ett klassiskt sätt som man kan lyckas importera inflation genom. Om ens egen valuta blir svagare så blir det dyrare att köpa varor från utlandet, vilket sätter press uppåt på priserna i Japan. Men det verkar också finnas viss oenighet, om jag har förstått det rätt, mellan USA och Japan kring japansk penningpolitik, där USA tycker väl, om jag har förstått Bessent rätt, att den japanska centralbanken bör höja räntan. Det är ju ett annat sätt att stärka den egna valutan som kanske lite enklare skulle man, för de av oss som har svårt för de här komplicerade valutaoperationerna, så höjer du räntan så rusar pengar förhoppningsvis in i din egen valuta varvid, för att de kan då få större avkastning där och då stärks din egen valuta. Så det är den andra mekanismen, men där har väl Bank of Japan varit lite tveksamma. Nej, men alltså, absolut, jag tycker du gick igenom det föredömligt där, att det är de här två benen som man använder sig av, och de flesta centralbanker eller de flesta centralbank och regering använder sig ju bara av, det är penningpolitiken som sköter det här via räntan primärt, inte via växelkursen. Så att Japan sticker ju ut där, och det här är inte första gången som Japan gör det här, utan man gör det ju kontinuerligt, intervenerar på marknaden i alla fall med någon typ av regelbundenhet och oftast utan något varaktigt resultat. Så varför använder man inte räntan istället? För att då är vi inne på det här vad styrd valutor, och det är en svår fråga. Det är ett specialavsnitt som vi får tag i någon gång. Ja, men kort kan man säga 6 timmars specialavsnitt där jag inte säger någonting. Ja. Men man kan säga att det finns ju en koppling åtminstone till det som vi kallar för liksom carry då, alltså om man har hög ränta som du säger, så tenderar det att attrahera investerare som man kan ju bara förenkla tänka på att man sätter det på ett bankkonto och får en hög ränta, och det är väl bra. Rör sig inte växelkursen så är det högre ränta än om man går till liksom en finansieringsvaluta eller fundingvaluta där man lånar pengar billigt, och givet att det inte händer någonting i växelkursen så får man ju liksom den här då så kallade carryn, alltså det tickar in ränte netto hela tiden.
Ja, det är ju då för att om Bank of Japan höjer för snabbt så kommer ju det här påverka statsobligationsmarknaden återigen. För där är ju så att säga det korta benet. Vi pratar ju återkommande om räntekurvan. Den börjar ju i pengars kostnad över natten, de absolut kortaste räntorna. Och det sätts ju av centralbanken. Och det styr ju hela kurvan sen, i alla fall själva ankaret i kurvan. Och det är klart, om den går upp väldigt mycket, då kommer det påverka, då vill ju investerare inte köpa statsobligationsräntor som ligger under centralbanksräntan om man tror att den kommer att ligga på den nivån eller högre över tid. Och då får man ju press på statsobligationsmarknaden, den japanska i det här fallet. Och det blir också då att det kommer ju äta sig in i den japanska statsbudgeten. Och det ska vi ju säga då att det är inte så att det sker över natten eller ens över ett år, för man har ju en statsskuld som ju typiskt har ett antal års duration, det vill säga det tar tid innan papper förfaller och man behöver låna om dem i marknaden. Men inte desto mindre, det kommer ju äta sig in i statsbudgeten. Och här har man ju som en konstruktion då i Japan som är ganska långt ifrån att den är så att säga marknadsbestämd, för Bank of Japan köper mycket statsskuld och som sagt Bank of Japan håller räntan, kan man tycka, lägre än vad som vore naturligt utifrån inflationsmålet, eller i alla fall utifrån inflationen och sådär. Och istället då intervenerar man. Så att det är ju det är någonstans man försöker hålla humlan flygande, för att det är ju i grund och botten kan man säga att Japan, precis som USA, har ju en statsbudget som inte är anpassad för de långsiktiga förutsättningarna. Man skulle behöva justera. Man lånar för mycket pengar, är vad du säger. Så kan man uttrycka det. Så precis. Kan man också uttrycka det på rakare och svenska. de är ju inte ensamma om det, men det är ju såklart det är två jätteekonomier. Även Japan är en av världens största och Japans statsskuld är ju i princip den största, i alla fall av jämförbara länder, som andel av BNP. Hur ska det här... Alltså, Japan har ju dessutom den här demografiska motvinden som gör att arbetskraften sjunker och man har en åldrande befolkning. Det sätter också press på budgeten. Så man befinner sig i en väldigt, väldigt knivig situation där man i grund och botten kan man säga, då behöver höja skatter till exempel för att justera det här. Och det är ju impopulärt naturligtvis och riskerar ju dessutom att påverka produktiviteten i ekonomin och alla de sidorna. Så att man har ingen lätt väg ut ur det här. Valutainterventioner är knappast någon långsiktig väg ut ur det, men det är ju lite grann, man skjuter problemet framför sig möjligen. Och ibland bara med några veckor. Ibland med 2 veckor. Det ska bli intressant att fortsätta följa det här. Japan har ju i decennier varit ett skolexempel för många på att det går att ha en jättelik statsskuld utan att allt går åt pipan. Så vi får se hur det här utvecklar sig. Från ett land med stor statsskuld till ett annat land som också lånar för mycket, USA. Jag skulle vilja prata om den amerikanska finansministern Scott Bessent, Claes, för det är ju press på honom. Det är press på honom gällande den här valutainterventionen, men inte minst när det gäller de amerikanska räntorna. Men jag vill kolla med dig, har du koll på hans relation till det brittiska kungahuset? Den är lite intressant. Nej, den har jag faktiskt inte koll på. Nej, det här lärde jag mig nyligen. USAs finansminister är alltså vän med kung Charles den tredje. Och inte bara sådär som amerikaner ibland väldigt gärna vill ha närhet till det brittiska kungahuset eller vilket kungahus som helst och överdriver sina kopplingar, utan det här verkar vara på riktigt. Han känner nuvarande kung Charles, dåvarande prins Charles sedan 1990. I Charleston, vad jag förstått, så Scott Bessent, det är lite sådär Charleston, amerikanska södern, aristokrati, amerikansk bemärkelse. Och när Prince of Wales var och besökte South Carolina för någon sorts konferens, då träffades de år 1990 för att kung Charles bodde hemma hos Bessents kusin. Förstås, jag antar att det var ett fint hus. Och då träffades de och fann varandra och utvecklade en vänskap kring en gemensam kärlek till arkitektur. Spännande. Ja.
Och sen så, och nu är vi lite mer inne på spekulationer i internationell press här om den här vänskapen, men det har spekulerats kring om de också fann varandra i att de bägge på 1990-talet levde hemliga kärleksliv, i bemärkelsen att Charles hade en inte officiell relation till Camilla, nuvarande drottningen här i Storbritannien, och att Besant på den tiden när det var tyvärr mindre accepterat att vara öppet homosexuell också dolde sin kärleksrelation. Och det finns spekulationer om liksom kung Charles och Scott Besant, den här USAs finansminister, fann varandra kring den press som det innebär att älska någon som man då inte kan vara öppen med. Men nu är ju Scott Besant gift med John Freeman, New York-åklagare, eller hur? Och de har 2 barn, och kung Charles är gift med Camilla. Men vänner är de fortfarande. Spännande. Eller hur? Ja, från denna... Och hur påverkar det statsskulden? Ja, exakt. Det är vad jag vill veta. Besant har ju problem med räntorna. Rapporteras det i alla fall i internationell affärspress? Är det där överdrivet om vi tittar på amerikanska långräntor? Är det där någonting som man oroar sig för? Man bör oroa sig för? Det är en sån där known, om vi pratar om risker och gradera dem, alltså och svarta svanar och sånt där som vi ibland nämner, det vill säga att amerikanska statsskulden är stor, ja, att räntan är mycket högre nu än tidigare, och vi pratar om hur stor andel det är av statsbudgeten och sådär. Så på det sättet så finns det ju alltid, skulle den marknaden börja krångla, och det här har ju hänt, det hände ju för 1,5 år sedan snart, inte riktigt, april förra året då, Liberation Day, det vi har pratat om, till leda nästan, höll jag på att säga, men just när det blev skakade ordentligt på alla amerikanska marknader, dollarmarknaden inklusive statsobligationsmarknaden, då kan man säga, då var det ju ett läge som var akut, eller kunde blivit akut i alla fall, som ju, där Besant förefaller ha varit väldigt operativ för att förhindra någon typ av fallissemang eller i alla fall något typ av haveri på statsobligationsmarknaden. Jag tycker inte att det finns den typen av lampor som blinkar nu. Räntan har tickat upp, och det är ju framförallt långa räntor. Jag menar, vi har ju i korta delen såklart centralbanken Fed, där vi pratar om Kevin Warsh och där. Det händer ju vissa grejer, och det spiller över i någon mån på långräntor. Vi ser den här riskpremien som vi har pratat om ibland, löptidspremien, det vill säga vad investerare vill ha betalt för räntor längre ut på kurvan, den stiger lite grann. Men å andra sidan så ser vi inte att skillnaderna mellan swapräntor, alltså ska vi kalla det bankräntor, och statsobligationsräntor, att den ökar på ett sätt som den gjorde i april förra året. Så att, jag vet inte hur, det skrivs ganska mycket, men och det här gäller egentligen hela sommaren. Det har inte varit en sommar som direkt har känts som, vi var ju inne på AI och tech och minneskort, halvledarbolagen som gick lite dåligt ett tag där. Ja. Det gick lite dåligt, och det var väl kanske den största dramatiken man har haft i sommar finansiellt då. Och inte heller den har direkt orsakat några riktiga vågor. Och jag tycker inte heller att statsobligationsmarknaden, det har inte blinkat sådär illrött, och det är svårt att säga att det gör det just nu. Med det sagt, det är vi, alla är medvetna om att journalister som överdriver. Sommartorka, man behöver hitta rubriker och hitta ett narrativ, och då passar det. Lite så får man väl ändå säga. Ja, jag sitter precis och skriver en text om amerikanska långräntor. Tack så mycket, Claes. Ja. Nej, men alltså 30-årsräntor är ju på högsta nivån på decennier, men de har ju legat nära den nivån även i våras, så det är ju inte så att det är den här typen av... Men det är ju ett land med... Alltså, förutsätter det här i perspektiv. Det är ett land med jättestora skulder, som du har varit inne på. Man betalar mer i räntor än vad man betalar för sin jättestora krigsmakt, som är väl, nu drar jag till med något 4% av BNP. Ungefär, killgissning där. Drygt. Årligt budgetunderskott nu på närmare 2 biljoner dollar. Det är jättemycket pengar. USA kan... Ja, det säger ju inte så mycket, men apropå Besant där, ska man säga att han har det säger väl mycket, det är en jättestor siffra. Biljoner är stort. Biljoner är jättestort. Men tillbaka till Besant där, så han tror jag ändå har fortfarande en
övertygelse och en verkligen ambition när han tog det här jobbet, tror jag, att minska statsskulden, att minska budgetunderskottet. Ja, det hade att få in Elon det på en Musk hållbar också när han tog det där jobbet. Ja. Och det är klart att det har ju inte skett, och det är väl små förutsättningar för att det ska ske under den här mandatperioden. Och det är klart att då blir ju problemet större och större. Sen har man ju det här med även USA drabbas ju av en åldrande befolkning, och det kommer vara press på socialförsäkringssystemet under nästa decennium. Så att det här är ju liksom trainwreck fast in slow motion, som det heter. Och det gäller ju många länder som sitter i samma problematik. Så det är ju svårt att säga att det är här och nu som det blir problem, utan det är snarare någonting som till slut blir ett problem om man inte hanterar det här. Nej, för Bessent må prata om, eller må ha ambitionen att få ordning på de amerikanska statsfinanserna. Men Trumps finanspolitiska paket från förra sommaren förlängde ju de här skattesänkningarna från 2017 och lade på ett antal skattelättnader. Och det här beräknas då öka budgetunderskotten med 4,7 biljoner dollar under de kommande 10 åren enligt en ny rapport från Congressional Budget Office. Och där man också lyfter fram att kostnaderna för regeringens eller Trumps åtgärder för att upprätthålla de här nya immigrationslagstiftningen väntas också öka utgifterna med ytterligare 500 miljarder dollar. Så det är inte direkt så att han gör någonting för att få ordning på de amerikanska finanserna. Nej, och det är klart att det är snart mellanårsval. Till syvende och sist är det väljarna som bestämmer hur man ska sköta budgetpolitiken, och det finns ju inget incitament för politiker att gå den vägen, och det kan man säga, hade det varit ännu mer tryck från obligationsmarknaden så skulle det finnas, och det är ju samma sak i Europa egentligen. Vi har pratat mycket om Frankrike, och franska väljare har ju den frågan väldigt långt ner på sin önskelista, att få ordning på statsfinanserna, så att det är ju svårt att ändra politiken om man inte kan vinna val på det. Varför är den här amerikanska 10-årsräntan så viktig för Scott Bessent? Han har ju sagt det, att han ser sig själv som nationens första obligationsförsäljare. Alltså han definierar sin roll som försäljare av amerikansk skuld, som det här ju är, och att han då vill ha den här räntan på en viss nivå. Definitivt under 5, men gärna en bit närmare 4.0 än vad den är nu, om jag har förstått honom rätt. Varför är det här viktigt? Det här är den som brukar lyftas fram som världens viktigaste ränta. Men den påverkar många saker i den amerikanska ekonomin. Vad till exempel? Ja, men det är klart att bostadsmarknaden är väldigt nära kopplad till långräntor, för att i USA, till skillnad från Sverige, så lånar ju hushållen pengar långt, det vill säga man har långa löptider, och då har man en bostadsobligationsmarknad som ju tar rygg på prissättningen eller räntenivåerna på statsobligationsmarknaden. Men det är ju inte så att Bessent sticker ut som finansminister, utan alla finansministrar, alla så att säga regeringar ser ju räntemarknaden där man lånar pengar som det är ett kvitto på den ekonomiska politiken bland annat. Och det är ju någonting vi har pratat om när det gäller Storbritannien. Går vi tillbaka till 90-talet i Sverige, början på 90-talet, så var det ju såklart en stor finanskris som ju definitivt syntes på statsobligationsmarknaden. Så att om man inte har obligationsmarknadens tumme upp så att säga, så har man ju väldigt svårt att bedriva ekonomisk politik på det sättet man vill. Så den är ju så att säga den här vakthunden. Så att på det sättet så är det ju helt naturligt att Bessent tittar på den väldigt mycket och ser sig själv som en obligationsförsäljare, för det är ju till syvende och sist det han blir då. Sen är det ju, som du är inne på, just amerikanska marknaden, det är ju den största finansiella hubben i världen, och det är den största, alltså mest likvida marknaden, den amerikanska statsobligationsmarknaden. Så den spelar ju stor roll för finansiella systemet. Så skulle den börja krackelera så sprider det sig in i amerikanska börsen och startar någonting som skulle kunna sluta med en finanskris. Så att det är inte bara själva budgeteffekten som är i fokus där, utan det är ju definitivt att det här är ett ankare i det finansiella systemet. Ja, så att överdriven oro från oss i media, menar du där, gällande amerikanska långräntor. Samtidigt skulle man kunna argumentera precis tvärtom. Det här är ju väldigt
en av de här, alltså just ökningen av den amerikanska skulden är ju en jättefinansiell story som på något sätt nästan är underrapporterad med tanke på hur mycket pengar de de facto lånar. En sista fråga på den punkten. Bessent nu ägnar sig mycket åt valutainterventioner. Kan han ta hjälp av sin relation till det brittiska kungahuset där på något sätt, tänker jag? Tänker de har mycket guld i valv. Om man får slut på euros. Britterna har andra huvudvärkar att fundera på, tror jag, än japanska yenen. Nej, men jag tänker om Bessent har någon slags hållhake på kung Charles som han kan... Jag vet inte, jag försöker bara tänka kreativt här. Ja, men du kan det brittiska kungahuset och deras valv bättre. Tyvärr. Inte särskilt bra. Men jag tänker som Trump ändå har definierat det här med valutainterventioner som någonting man gör för sina vänner. Bessent och kungen här i Storbritannien är vänner. Jag lyfter fram det som en bubblare och potentiell utveckling i det här valutadramat som i slutändan, precis som det mesta i livet, är ett obligationsmarknadsdrama. Vi går vidare till mejeriprodukter, Claes. Spännande. Spännande. Jo, det finns ju ett bankvalv i norra Italien som vi har pratat om ett par gånger eftersom det är ett roligt bankvalv att prata om. Och där ligger det inte statsobligationspapper eller guldtackor eller kontanter eller saker som britterna har stulit från något land som de har koloniserat. Utan där i just det här bankvalvet ligger det parmesanhjul. Den italienska banken Credito Emiliano Credem förvarar mer än 500 000 hjul Parmigiano Reggiano i sina bankvalv och de är värda över 300 miljoner euro. Och sedan 1953, jag tror det är den här aspekten vi har varit inne på tidigare i den här podden, banken lånar ut pengar med osten som säkerhet till lokala bönder. Vilket är smart. Parmesan måste nämligen lagras hur länge, Claes Molén? Ja, det är väl, jag tycker det är minst 12 månader, tror jag. Ja, bra, precis. Det är väl de man ser. Precis. Men ofta är det 24 eller längre. Precis, ofta i 2 eller 3 år. Och det är ju ett finansiellt problem för en bonde. Hon har den här osten och innan hon kan sälja den och så att säga tjäna några pengar på den så måste det gå tid. Och då finns det ju en affärsmöjlighet för en bank som den här. För de tar in osten och lånar sen ut motsvarande 60-80% av ostens värde. Så att bonden, hon får liksom pengar direkt och sen lagras osten i det här valvet. Och vad jag har förstått så lagras inte heller alla ostarna i valven utan de använder blockkedjeteknik på något sätt som du inte bör be mig att förklara, som gör att de kan liksom låna ut pengar mot säkerhet på osten utan att behöva förvara all osten fysiskt i valven. Men det här har liksom gjort att de har kunnat låna ut mer. Om det är bra eller dåligt, det vet jag inte tillräckligt om. Men det här är det här är ett finansiellt system runt känner inte som du tar mig på allvar. Det är helt sant, Claes. Jo, absolut. Jag försökte säga något kul men jag kom inte på... Nej. Det är i alla fall potentiell kris är vad jag vill prata med dig om. Ostkris i Italien och det hänger ihop med den pågående värmeböljan. Fortune rapporterar att under de värsta värmetopparna, och det har ju varit varmt i Europa den här sommaren, det är fortfarande varmt här i Storbritannien. Men under de värsta värmetopparna så steg den här bankens dagliga energiförbrukning i de här ostlagren med ungefär 30%. Alltså temperaturen har blivit ett problem för parmesanostar generellt. Korna äter mindre när det är så varmt. Det är många av oss som tappar aptiten. Jag gör det. När det är väldigt varmt. Och då kan de producera upp till 10% mindre mjölk, vilket också påverkar den här branschen. Så att det är potentiellt allvarligt, Claes. Mm. Ja.
Klimatförändringarna här. Alltså, med anledning av detta, om inte du har något roligt eller icke roligt att säga om den italienska... Jag funderade på om de skulle få betalt för gammal ost eller något sånt där. Men det, det var ganska bra. Nej, men det var bra ambition. Ibland är det tanken som räknas. Jag tror att om du tänker några varv till på det skämtet så kan du få till det till nästa vecka. Jo, ja. Veckans lista med anledning av detta. De 3 mest oroväckande spridningseffekterna av den italienska ostkrisen. Spännande. Plats nummer 3. Inflation. Mindre mjölk, eller hur? Korna äter mindre, producerar mindre mjölk. Plus dyrare kylning av den här osten. Kan man ju tänka sig leder till dyrare parmesan. Och det här är ju en känd effekt som diskuteras inte minst i centralbankskretsar av klimatförändringarna i allmänhet. Klimatflation. Om man ser det här... Och då ska man ju påminna våra lyssnare som säkert medvetna om det här att det har ju varit snarare överskott av mejeriprodukter under det här året. Vi har ju haft ganska kraftiga fall. Inte bara ska jag säga på grund av momssänkningen i Sverige utan på grund av att det är så mycket mejeriprodukter så att det har sänkts priser på ost. Kanske inte primärt parmesan men på annan ost ganska kraftigt och mjölkprodukter. Så att det är inte alltid så att de här priserna stiger utan det kan också gå åt andra hållet. Det här kan vara en korrigering, vad du antyder kanske. Lite så. Men nu är det ju varmt, inte bara för korna. Det är också varmt för vindruvorna och det är varmt för oliverna. Du har samma problem apropå den italienska ekonomin gällande vin och olivolja. Och där skulle man kunna tänka sig när flera livsmedel påverkas samtidigt av klimatförändringarna så kan det börja synas i inflationen. Men där finns det, för mig att det finns forskning som pekar mot i alla fall att just man inte ska oroa sig så där jättemycket för redan varma länder som till exempel Italien för den här typen av effekter för att de ändå är ganska bra på att anpassa sig till högre temperaturer. Utan det man kanske ska oroa sig för är vad som händer i en ekonomi som den tyska. Vi ser nu till exempel under sommaren att det har varit jättedyrt och svårt att transportera saker längs med Rhenfloden för att vattennivån har gått ner så mycket och att det där är någonting där man kanske nu killgissar lite grann skulle kunna tänka sig större ekonomiska effekter. Just olivoljebönder och vinodlare är lite mer vana, tror jag till och med ECB har konstaterat i något papper där. Men, det låter rimligt. Ja, killgissning där. Tänk på Tyskland istället. Hur som helst, inflation. Vi fortsätter med listan. De mest oroväckande spridningseffekterna av den italienska parmesankrisen. Ja, men frågan, vad händer om säkerheten förstörs? Alltså, man har ju 100,000-tals parmesanhjul som säkerhet för lån som jag tänker mig är då ekonomiskt viktiga för den här regionen. Klimatförändringar, värme, strömavbrott, problem med kylningen. Om det då skulle förstöra den här osten, då faller ju värdet på bankens säkerhet och vi går från värmebölja till kreditförluster. Potentiellt allvarligt. Ja, precis, och då tänker man så här, lender of last resort och som centralbanken är, men de sitter inte på massa ost som de kan skicka ut i systemet. De kanske borde göra det. Alltså, apropå valutainterventionen, någon borde köpa osten och säkra upp den. Nej, men det är väl helt enkelt för små belopp för att man ska direkt ligga svettig om natten. Nej. För att det här skulle få ringar på finansiella vatten. Nej, okej. Du dissar med punkt 2. Punkt nummer 1 på listan, potentiella spridningseffekter av den italienska ostkrisen. Bönderna kan få svårare att låna. Om bankerna börjar betrakta parmesan eller andra jordbrukstillgångar som mer riskfyllda eftersom de riskerar att smälta i värmen eller de blir mycket dyrare att kyla ner, då kan de låna ut mindre mot samma ost. Man får mindre betalt för gammal ost. Där kom den. Där kom den, snodde ditt skämt och gjorde det 10% bättre. Så då får ju bönderna mindre rörelsekapital och mindre pengar till de investeringar som man då måste göra för att få korna att äta mer så att de kan producera mer parmesanost. Och det ska bli mindre ost till marknaden. Mindre ost till marknaden, det vore ju oroväckande. Ja,
Fråga som vi bör fortsätta följa. Det här är ju, skämtar jag lite grann, men det här är ju på allvar ekonomiska effekter av klimatförändringarna, Claes. Sa hon uppfordrande. Ja, jag nickar. Du nickar. Kommer vi se några valutainterventioner i ostvalven? Antagligen inte. Valutainterventioner gällande Japan lär väl fortsätta. Den amerikanska finansministern Scott Bessent har ju till och med använt frasen whatever it takes gällande att hjälpa den japanska valutan uppåt. Och det här hänger ju förstås som alltid ihop med obligationsmarknaden och i det här fallet amerikanska långräntor. Det här var veckans avsnitt av EFN Världsekonomin. Vi är tillbaka igen nästa torsdag. Innan dess, missa inte Börssurr på fredagar med Henrik Mittelman och Gabriel Mellqvist, en annan podd från EFN. Dominoeffekten kommer på onsdagar om geopolitik och makroekonomi i lite långsammare, lugnare tempo kanske än vad jag och Claes brukar ha här. Missa inte den heller. Ladda ner EFN-appen för att följa utvecklingen. Man kan läsa mina texter där och många andra texter om ekonomi och marknader. Och man bör även fundera på att prenumerera på Finansmagasinet. Men det var allt för oss den här veckan. Tack och hej. Hej då. Hej! Visste du att vi på EFN ger dig ekonominyheter, analyser och perspektiv hela dagen? Inte bara här i podden. På vår sajt och i EFN-appen hittar du allt det senaste om ekonomi, börs, näringsliv och vetenskap. Plus fördjupningar, poddar och tv-program. All vår journalistik är gratis. Inga annonser, ingen betalvägg. Ladda ner EFN-appen idag. Mer att lyssna på, mer att läsa. Hos EFN. Det här var en produktion från EFN. Ansvarig utgivare Anders Hägerstrand.